Välkommen till Nordnets kompletta guide för ETFer. Vi kommer gå igenom vad ETFer är, fördelarna, vad man kan investera i och även hur man drar igång ett automatiskt månadssparande med ETFer på Nordnet. Och vi börjar med vad en ETF är. Och praktiskt taget, det är en fond. Till exempel en aktiefond. Men här har vi en aktie-ETF. Det är en korg av olika aktier. Men på samma sätt som det finns en räntefond finns det ränte-ETFer som innehåller obligationer. Skillnaden mellan en fond och en ETF är främst att fonder inte är börshandlade utan man lägger en köporder eller säljorder så kan det ta några dagar, ibland några veckor, ibland ännu längre tid än så tills köpet är genomfört. Men ETFer handlas på börsen. De handlas direkt så här. Köp, sälj och det sker så här när man väl har köpt och sålt. Priset uppdateras hela vägen så länge börsen är öppen och följer det underliggande värdet som finns i ETFen. Ett problem dock med ETF är att de ofta har väldigt komplicerade namn och de följer en viss namnstruktur. Och låt oss gå igenom det här. Det här heter till exempel iShares Automation and Robotics Usits ETF USA AC. Vad betyder allt detta? Jo, när vi har en ETF så börjar vi med en flagga. I det här fallet är det en tysk flagga. Det här betyder inte att vi investerar i Tyskland utan att den här handlas och säljs på den tyska börsen. I det här fallet är det Frankfurtbörsen. Och Det här ger oss en ledtråd om att den här ETFen kommer att handlas i euro. Och vi kommer komma till valuta en gång till för det finns en till valuta i det här namnet. Nästa steg är iShares. Det här är namnet på ETF-bolaget. iShares är inte någon form av investeringsregion eller någon bransch. Det här är bara ett företagsnamn på de som har lett ut den här ETFen. I det här fallet är det iShares. Sen kommer vi till den viktigaste biten av ett namn och det är vad den faktiskt investerar i. Och i det här fallet är det Automation and Robotics. Så den här ETFen fokuserar på sånt som har med automatik att göra, robotik att göra och faktiskt lite till viss del även lite AI såklart i det. Sen kommer vi till USITS ETF. Det det här egentligen betyder är att den följer EU-direktiv och att det är en UCITS-fond betyder att den följer just de här EU-direktiven. Att det är en ETF, det är för att det är en ETF och därför heter det ETF här. Så inget jätteviktigt att lägga tid på. Och sen har vi USD. Vilket kan vara lite förvirrande, för kommer ni ihåg att vi pratade om att den handlas ju i euro, vilket den gör. Men det underliggande i ETFen handlas i dollar. Så det betyder att vi köper och säljer ETFen i euro. Men det som finns i ETFen är i valutan dollar. Och nu kanske du blir förvirrad för att det finns dels att den handlas i euro, men underliggande är i dollar. Vilken är den viktiga? Jo, det är dollarn. Det underliggande är det du ska fokusera på. Och sen kommer vi till faktiskt en bit som också är ganska viktig och det är det sista. “Ack”. Och det betyder att det är ackumulerande. Så när de underliggande bolagen som ETFen investerar i ger ut utdelning så tar de de här utdelningarna och investerar tillbaka i ETFen så du får ränta på ränta effekten. Men alla föredrar inte det här. Vissa vill att de här utdelningarna kommer tillbaka till aktieägarna direkt att de delar ut från ETFen. Då kan man välja en ETF som har “dist” på slutet. Det är att de är distribuerande. Ett bra sätt för att bygga en utdelningsportfölj helt enkelt är att välja ETFer som står “dist” på. Och nu ska vi till skillnaden mellan ETFer och fonder när det kommer till avgift. Eh, fond har en förvaltningsavgift och en växlingsavgift. ETFer har detsamma. Och jag skriver växlingsavgift i parentes för att om den handlas i svenska kronor, ETFen eller fonden, men då är det ingen växlingsavgift. Det här är ju bara om man har i en annan valuta. Men de flesta ETFer är inte alla, men många är i euro. Så det är värt att lägga till att ofta är det en växlingsavgift. Men sen har ETFer några avgifter till. De har courtage och spread. Och då kan man tänka sig att här har vi fyra avgifter på ETFer, bara två på fonder. Ja, men då känns det som att fonder borde ju vara billigare än ETFer. Men det är lite av ett feltänk. För de här avgifterna som är markerade inom det rosa fältet är engångsavgifter. De betalar man när man köper och när man säljer. Men när det kommer till att ha dem över tid så är förvaltningsavgiften som är den löpande kostnaden. Och är det så att man håller i en fond eller en ETF i, sig 10 år då kommer förvaltningsavgiften vara den stora dominerande kostnaden. Då vill man ha den så låg som möjligt. Det här kommer att bli mer och mer försumbart ju längre tid du behåller. Låt oss ta ett exempel. Säg att vi vill investera i Sydkorea. Här uppe har vi en ETF mot Sydkorea och här nere har vi en fond mot Sydkorea. Och så kollar vi på förvaltningsavgiften. På den här fonden är det 1,81%. På den här ETFen är det 0,09%. Så helt enkelt blir det här överlägset minst i de löpande avgifterna jämfört med fonden. Tänk på att skillnaden i förvaltningsavgifter är så pass stor mellan de här fonderna att beroende på hur mycket man lägger ner så kan det ändå inom ett år vara mindre i avgifter på ETFen jämfört med fonden. Men här har vi en till skillnad. ETFer är nästan uteslutande passiva. Fonder kan vara passiva, kan vara aktiva. I just det här fallet är den aktiv. Tror man på aktiv förvaltning i till exempel Sydkorea, ja då kanske på fonden ändå passar bättre även med en högre avgift. Så att jämföra ETFer och fonder kan ibland vara lite mellan äpplen och päron. Kom bara ihåg tumregeln, ETF brukar vara passiva. Och då kommer vi till vad man kan investera i. Och här har vi liksom exempel på lite länder. Här har vi en ETF på Pakistan, här har vi en ETF på Vietnam, här har vi en ETF på Indonesien, här har vi en ETF på Filippinerna. På det här sättet kan man investera mot ett specifikt land, hur smalt, hur nischat det än är, medan det är lite svårare att hitta det utbudet på fondsidan. Så det är också en fördel med ETF för att det är ett väldigt, väldigt, väldigt brett utbud. Men det är inte bara länder, utan det kan vara helt andra saker som branscher. Ta till exempel den här som fokuserar på artificiell intelligens och big data. Här har vi en om elbilar och körteknik. Och här har vi en som investerar i aktier som håller på med cybersäkerhet. Och på det här sättet kan du välja en nisch som du vill ha. För annars brukar man ofta bli utelämnad till att man investerar i en teknikfond som investerar i kanske lite cybersäkerhet, kanske lite artificiell intelligens. Men de investerar i lite allt möjligt. Här kan du välja just din lilla nisch du vill ha. Allt är här kanske låter fantastiskt, men vad är det exakt man får när man köper en av de här ETFerna? Vi tar ett exempel. Vi tar den här RISE Cyber Security and Data privacy etf -en. Vi går in och kollar på den, så kommer vi till vår ETF-sida. Det här finns för alla ETFer. På exponering så ser vi vart är de största regionerna man investerar i? Och här dominerar USA till exempel. 84% av ETFen är investerad mot USA. Så att, då är det bra att veta att det här inte är geografiskt diversifierad, utan den är väldigt fokuserad på USA. Faktum är att en hel del är också i Kanada, så det blir mycket Nordamerika. Det finns en till bit vi kan kolla på och den kanske viktigaste biten. Hoppa över branscher, här kommer det att vara 100% teknik. Vi kollar på innehav. Här ser vi vad det faktiskt är för aktier de har valt. Och på det här sättet, om jag är intresserad av cybersäkerhet, då vill jag kanske ha aktier som bara håller på med cybersäkerhet. Då kan jag gå och testa och kolla på de här olika bolagen. Vad är det de gör? Stämmer det? Får jag det jag önskar? Är jag nöjd med de här innehaven? och på så sätt gör du ett bättre beslut när du ska jämföra ETF mot varandra och när du jämför ETFer mot fonder. Och sen så kommer vi till en annan bit. För jag sa ju till er att det finns en del engångsavgifter när det kommer till fonder versus ETF där fonder har lite fler. Och även om jag poängterade för er att det är förvaltningsavgiften som är den viktigaste och i det här fallet kan ETFer ha mycket lägre förvaltningsavgift än fonderna, så är det ändå så att det finns några engångsavgifter. Men det finns ett krux här. När det kommer till kortage så kan man faktiskt slippa betala kortage när man köper. Om man månadssparar i ETFer på Nordnet. På Nordnet har vi gjort så att man kan månadsspara i fyra ETFer kortagefritt. Och du kanske tänker så här, berätta inte mer. Berätta istället hur jag kommer igång. Jag är intresserad, jag vill hitta mina ETFer. Hur gör jag? Börja med att eh, du går in på ETF-sidan här på Nordnet och så trycker du på den här knappen, Tillgänglig för månadsspar. För alla ETF'er är inte tillgängliga för att månadsspara i. Däremot är det väldigt många som är det. det. Här har vi 153 just nu som man kan investera i. Kolla på de här ETFerna. Jag har berättat för er hur man jämför dem, vad man ser vad de innehåller. Det finns massor av spännande här. Och när du valt fyra stycken, notera vilka fyra det är. Sen går du in på Mina sidor och klickar på Månadsspar. När du går in på Månadsspar så kan du antingen trycka här, Nytt månadssparande, eller vi ska investera i ETFer, så då kan du liksom klicka här direkt. Hitta ETFer själv, klicka. Då kommer vi till den här sidan. Vi väljer hur mycket vi vill investera i varje månad. I det här fallet ska jag 2000. Du kan skriva 500, du kan skriva 5000, du kan skriva 10 000. Det är upp till dig. Välj vilket konto det ska ske på. Och Sen väljer du dina etf Nu har jag valt fyra stycken etf och jag valde de här slumpmässigt så att ni behöver inte ta efter eller ta inspiration. Jag bara verkligen tog de här helt slumpmässigt. Och du kan också välja hur stor andel du vill ha i procent i varje ETF. Du kanske vill ha 10% i en och 25% i en och 30% i en annan. Se bara till att det blir 100% på slutet för det är liksom logiskt så det måste bli. Och därefter så trycker du bara på “Starta månadssparande” Då kommer vi till den här på pappen där du får dubbelkolla att allt stämmer som du vill. Och så trycker du bara på “Starta månadssparande” och nu är du igång. Men det finns en liten nackdel. Ni kommer ihåg att jag sa att etf handlas på börsen så de kan gå upp i pris och ner i pris. Det gör att när vi månadssparar så månadssparar vi ett målbelopp. Vi siktar på att spara runt 2000 kronor i de här etf Men eftersom priset går upp och ner och så vidare det blir aldrig exakt. Det kan bli lite mer, det kan bli lite mindre. Det som är viktigt att veta är att pengarna dras ifrån ditt Nordnet-konto du valt att ha månadssparandet ETF i. Så har du valt en ISK att göra ditt månadssparande i med ETFer, då måste pengarna ligga lösa och redo där innan den femte varje månad när pengarna ska dras. Med fonder så brukar man kunna göra månadsparande att pengarna dras direkt ifrån bankkontot till Nordnet-kontot. Det kan du inte göra med månadssparande ETFer. Men här kommer ett sätt där vi kan komma runt det med stående överföringar. Låt mig visa. Och det gör du supersmidigt på Mina sidor. Du väljer Insättningar. Och på Insättningar så väljer du fliken Stående överföring. Du väljer vilket konto, och det här ska vara samma konto som du vill ha dina ETF-månadssparande i. Sen väljer du från vilket bankkonto det är. Sen väljer du beloppet. Och jag månadssparade ju 2000 kronor i ETFer. Men jag har ändå valt lite mer. 2100. Det här är bara en säkerhetsmarginal för att ibland kan det bli så att priset har gått upp på ETFerna så att det blir inte exakt 2000, det blir kanske 2050 kronor. Och det vore dumt med att missa en ETF-köp bara på grund av den här 50-lappen. Så att jag tar alltid lite marginal när det kommer till att köpa en ETF. Väljer att ha överföringsdag på den första varje månad. ETF-månadssparandet sker femte varje månad. Men ibland kan det vara helg, ibland kan det vara röd dag. För att ha den marginalen för att pengarna aldrig ska vara på plats den femte så har jag överföringsdag nummer ett. Så första varje månad dras pengarna. Därefter trycker du bara på “sätt in pengar”. Då är du klar. Nu har du startat ett månadssparande i ETFer som har en låg förvaltningsavgift och ger exponering mot exakt det du har valt. Och nu vet du vad en ETF är, hur de funkar, vilka fördelarna är och hur man kommer igång rent praktiskt. Lycka till!